Nu möter ni BP då. Vad tänker du om det, att möta din gamla klubb? Nej, det ska bli kul. Det är första gången jag möter BP så A-lag nu sen jag lämnade. Jag spelade i BP sen jag var en litet barn. Sen jag var 5 där tror jag började, så att det ska bli speciellt. Det kommer bli kul att möta gamla vänner som man har spelat med och sådär. Så det kommer bli skoj. Blir det alltså någon extra tändning tror du? Nej, absolut, men det jag kommer ta det som vilken allsvensk match som helst. Det gäller att komma in med bra inställning och gå för 3 poäng, så att självklart är det ju en boost att man vill göra bra mot BP speciellt, men så ska det vara inför varje match. Ni har ju många spelare i Djurgården som har spelat i BP tidigare. Vad betyder det, tror du? Nej, det är svårt att svara på, skulle jag säga. Nej, men det är väl något kvittot till BP att de har bra på att utveckla spelare. Jag skulle mer säga att det är kvittot till BP att de är bra på att utveckla spelare och sälja vidare. Gör det matchen alltså speciell för fler än dig att det är så pass många som har förflutit i BP? Ja, men det tror jag. Jag tror många har samma känsla som mig. Det är många Jake, vi har Jake, Bessard, Beim och Kalis, Matteo nu. Vi har många gamla BP-spelare, Vajo också. Jag kanske glömmer någon till och med, så att det är svårt att räkna upp. Men nej, det blir en speciell match för många, tror jag, som har kommit från BP och ungdomsleden. Absolut. Betyder matchen lite extra, tror du, för BP också då, att de gärna vill visa er som har varit i klubben tidigare att de är bättre än vad ni är? Ja, det är svårt att säga. Det kanske det är, jag vet inte. Det vet jag inte, det får du fråga dem. Men vad tror du är orsaken till att så pass många från BP har hamnat just i Djurgården då? Svår fråga, jag vet inte. Ja, jag vet. Ja, det är väl ganska bra steg skulle jag säga. Från att gå från BP till Djurgården till en stor Stockholmsklubb med massa fans. Så det är väl det, att det blir väl ett naturligt steg kanske. Det är svårt att svara på, men jag tror att det är något sånt. Men är det enklare om man har varit i BP att gå till Djurgården än AIK eller Hammarby, tror du? Ja, jag vet inte. Det är några som har gått. Junior gick ju till Bayern och Baho gick ju till AIK, så att jag vet inte. Det är väl enskilda fall liksom. Det vet jag inte. Vet inte riktigt vad jag ska svara på där. Det är väl det som händer liksom. Ni som har ett förflutet då i BP, kan ni dra någon fördel av det när ni spelar tillsammans? Ja, men det tror jag absolut, att vi känner varandra bra både på och utanför plan, och vi vet hur varandra fungerar i och med att vi har spelat med varandra ett bra tag innan också, så att det tror jag är positivt.